Jag visste inte vart jag skulle ta vägen med livet, och då fanns det där med att måla och skriva och sådär, så det blev ett sätt att få bekräftelse kanske, och någonstans och göra av sig och så det styra. Och jag var ju en besatt person, så att jag gick ju in för det där som bara den. Och trivdes med det här med pigment och vatten och papper. Och även liksom en utmaning i att försöka hitta de här mörka valörerna och få det att stämma och så där. Men ändå behålla ljuset i det. Så att, inte för att jag har varit något särskilt deprimerad, för det är många som tror det, att när jag målar mörker så är jag väldigt ledsen och så här, men jag har ju kunnat gjort ljusa bilder och när jag har varit ledsen och tvärtom. Så att, det är bara att bestämma sig.